kväll. Mitt namn är Johannes Gneben Aira och igår så var jag med i Nyhetsmorgon. Jag förstår fortfarande inte riktigt vad som hände, om man säger så. Och jag tänkte att vi skulle kolla på det tillsammans. Har du gjort beatbox? Har du varit med i SM i beatbox? Nej, det har jag inte varit. Jag har beatboxat, men i min Mola Lena med mina barnkara hemma. Och det är nog bäst så. Men vi ska ta en titt från SM och den som vann där var Johannes, kolla här. Det här är från semifinalen i SM hade förra året. Och alla de här klippen är under redigering. Det är faktiskt jag som redigerar alla klipp. Och så fort jag har mastrat och så vidare, då kommer alla klipp läggas ut på Swedish Beatbox Communities YouTube. Och ni måste in och kolla det. Yes. Jag måste pausa. Jag kanske kommer pausa lite för mycket under det här klippet. Innan jag kom hit, dagen innan om man säger så. Och vi åkte upp till Stockholm och bodde på hotell där. Jag, min dotter och min sambo. Och jag var inte så nervös förrän lite senare på kvällen. Där, och då insåg jag att jag ska vara med i live-tv liksom. Jag ska vara med i live-tv i Nyhetsmorgon. Och all den här hypen runt det. Jag började bli väldigt nervös. Och jag kan säga att samma dag som vi skulle gå dit så vaknade jag vid 5 på morgonen. Och jag kunde verkligen inte somna om. Jag var hur nervös som helst. Men när jag stod där med Till och Steffo så kändes det som att jag hängde med två polare egentligen. Det var ju två där va? Så att finalen går till så. Eller allt går till så att man battlar. Precis. Först blir man uttagen då i en topp 8. Och sen så battlar man mot den i åttondelsfinal, semifinal och final. Och då har man, det är två ronder var då. Så har man en och en halv minut. Så visar jag vad jag kan. Så att jag möter dig då så visar du vad du kan. En och en halv minut. Ja. Och så vidare. Men hur vet man att tiden är slut efter en och en halv? Är det någon man har en kille som är host då, som håller i det här. Han har tidtagare ur oftast. För det var ju ändå gulligt för att din battle-kompis men din battle-kompis var ju såhär, jag var ju nästan såhär, gud, är han där och peppar dig? Men det blir lite så. Jag måste bara säga, när jag var där under SM, jag var inte där för att vinna egentligen. Jag var ju där för att vara en del av Beatbox Sverige och att faktiskt stärka vår community. Det är varför jag gör allt det här egentligen. Det är inte som en MMA-fight så att man verkligen nu ska vinna mot sånt, utan det är beatbox som man säger just nu att man gör det för själva communityn egentligen. Så man peppar varandra lite grann samtidigt som precis. Man kanske är lite nära av varandra. Och det är lite men, en show. Men det är lite så här, man vill att det ska gå bra för den andra, men man vill bara att det ska gå lite bättre för den. Exakt. Mm. Kan du lära oss något trick? Jag kan inte lära mig något trick. Det är en basics. Alltså det jag tycker är så kul, alltså Till och Steffo, de vet redan vad beatbox är. Och jag tror att de flesta människor i Sverige vet vad beatbox är. Bara att folk ser det fortfarande bara som en hobby, som ett partytrick. Jag vill ju verkligen alltså göra någonting med beatbox. Jag vill verkligen, jag vill göra beatbox till en sport i Sverige egentligen. Tänk er det intresset folk har för fotboll. Tänk om det fanns samma intresse för beatbox i Sverige. Jag tänkte att ha battles i varje stad. GBG beatbox battle, Stockholm beatbox battles. Alla beatboxare som ser det här, snälla hör av er till mig. Alltså vilken ålder ni än är i. Det finns faktiskt inga restriktioner, inga regler. Alla är verkligen välkomna. Och jag vill verkligen som sagt bygga beatbox Sverige. I år kommer vi ha ett till SM. Jag håller redan på att fixa sponsorer inför det. Och det kommer bli riktigt nice tror jag. Ja, nu fortsätter vi kolla på det. Så kan jag börja med Steffo, du kan ta mycket och så kan du testa att göra ett B. Ja. Det är ingen djup på det. Jo. Är det djup? Låter bra. Ja. Och Steffo då säger, alltså du lägger till en height efteråt. Precis. Så ditt sound blir bara. Precis. Och så upprepar du det. Till du får en så kallad snär eller kan du säga så? Alltså de är ändå ganska duktiga. Alltså jag måste ändå säga att de är ganska duktiga
Eller ganska engagerade. Alltså de är ganska väldigt, väldigt engagerade för att inte vara beatboxare. Och de lyckas ändå få in ljuden på något sätt. Och så, men du säger... Så det är för det gemensamt. Så, så du gör BT och så till KT som man säger så. Så... Jaha. Så nu kör jag efterhand, tänker jag. Exakt. Du ska göra KT. Men jag gör det. Ja, men det är en basnär. Jaha. Jaha. Ja. Exakt. Och så får fortsätta. Alltså i mina ögon så kan exakt alla människor beatboxa. Vi alla föds med en mun, vi alla föds med en tunga, vi alla föds med en hals. De flesta av oss i alla fall. Och det innebär att man redan från när man föds egentligen kan beatboxa. Det är inget instrument man behöver köpa, så det kostar inte pengar. Och det enda som verkligen, verkligen krävs är lite engagemang och fantasi egentligen. Och som ni ser på Tilde och Steffo, de är ju... De sätter den takten, de ja, det är nice. Nu har man lust att vara... Nej. Freestyla in på det. Det är så fint med Bus Beatbox att allting är tillåtet. Det handlar bara om ens fantasi egentligen. Men som du var bra, titta jag hörde som du gjorde. Precis, jag tänkte att hälften är attityd. Så medan Steffo stod så här... Ja, men det stämmer. Och det är faktiskt sant. Och det är, jag tror att det är samma i allt man gör egentligen. Alltså att attityd är ju verkligen allt. Och som ni ser på Tilde här, hon blir lite duktigare på grund av hur hon håller micken. Domarna går ju också efter, det är ju fyra kriterier efter: originalitet, teknik, musikalitet och showmanship som det heter. Så det är många som verkligen står så här och inte riktigt är med på scen. Så en jättestor del som du säger är faktiskt att visa att man är där på. Nej, men revansch. Okej. Okay. 1, 2, 3, 4. Titta, hon torskar. Jag menar alltså, vad gör... Det sa han ju aldrig att vi skulle göra. Nej, hur ska vi gå i VM då? Nej, jag kommer ju satsa allt som man säger så. Det är ju hela världen med att tävla. Så det är ju väldigt, väldigt hög ribba om man säger så. Men jag kommer i det kan. Men VM i augusti var? I Berlin är det. Mm. Och då är hela världen med, sådana Korea, Ryssland och alla kontinenter. Korea, Ryssland och andra kontinenter. Det är hur coolt som helst. Ja, jag tyckte inte det var så svårt än. Ska vi köra ut? Och det är nu där bitte kommer. Nice. Hör ni hur de sätter den? Ja, ah, det här var ju underbart. Jag måste bara, det här var så tack, snälla, det var så roligt. Och när killen som kom in där, ja, det skulle bli en smooth övergång, vad säger så, men jag vet inte, det var lite vad som hände. Varmt lycka till om vi ska ta igen. Det får som år. Vi måste hålla koll på det där i Berlin, VM. Ja, så får du komma tillbaka. Ja, absolut. Rätt hur det gick. Tack så mycket. Ja. Ja, det var, vad ska man säga, det var en jätterolig upplevelse. Det var sjukt kul. Och jag känner verkligen att det här är en jättebra start på Beatbox Sverige. Och 2015 så trodde jag att jag var den enda beatboxen i Sverige egentligen som följde beatbox på så sätt som jag gjorde det. Men sen insåg jag att det finns faktiskt beatboxer i Sverige. Förra året hade vi ju första mästerskapet i beatbox. Och nu växer vi per dag som går. Det kommer vara in fler och fler beatboxer i communityn. Och att synas här på tv inför hela Sverige är... Det ger ett ganska bra intryck också av beatbox. Man har ju oftast det här... Eller många, jag tror många... Framförallt äldre har en bild av att beatbox är... Ja, men killar går... Då går med kepsen bak och fram. De är coola och... men det här... Den tunga bilden av vad hiphop är. I mina ögon så är beatbox ett sätt att kommunicera på bara. Ett sätt att viba med varandra. Man, som ett språk egentligen. Men problemet med ett språk är att man är ganska... vad heter det? Man är ganska... Kul att inte hitta ordet. Men det här jag menar. Hade jag beatboxat nu hade jag inte failat. Men i och med att jag pratar
hittar jag inte det här ordet, för det finns ett ord som betyder en specifik sak. Men när man är i, när jag är i till exempel Schweiz varje år i Grand, på Grammy Boxbell, så träffar man ju folk från hela världen. Många från Asien, många från Europa, men alltså det, man behöver inte kunna engelska, man behöver inte kunna samma språk, för vi kan ju beatboxa. Och det är ju det man gör egentligen hela tiden. Man beatboxar 24-7, och det är det sättet man kommunicerar på. Och jag tycker att det är så fascinerande. Men än en gång, alla som kollar på det här, som är intresserade av beatbox, eller som känner någon som är intresserad av beatbox, kommentera, alltså bara hör av er till mig på något sätt, så bygger vi beatbox Sverige. För jag vet att det finns beatboxare i Sverige, jag vet att det finns duktiga beatboxare i Sverige. Nog prata om det. Hjälp mig på min resa, och ni kommer se sjuka grejer. Och man vet, du som kollar på det här kanske kommer vara med på mina videor då. Jag vill ju resa runt Sverige och spela in beatbox-videos med andra beatboxare, det är ju en av drömmarna. Som sagt, håll koll på den här kanalen, prenumerera på mig, gilla den här videon, kommentera om du är intresserad av beatbox. Och vad vill du se mer av mig egentligen? Vad vill du se mer av det jag gör? Vill du lära dig beatboxa, så kommer jag absolut lära dig. Det är så mycket jag vill säga egentligen. Jag började med body beatbox 2007 egentligen, var my talang. Så det är också någonting som jag vill visa er på den här kanalen. Men nu har jag pratat alldeles för länge, så jag tycker att vi avslutar med ett beat, och sen så säger vi farväl.